någonstans. Vissa kanske inte vet om detta, men detta är min gamla skola som jag har gått på. Här gick jag från 6 års till 6:an gick jag på den skolan. Och jag hade lite vänner här nu från Fuerteventura som var och hälsade på. Och så sa vi det att vi har varit väldigt lyckliga med att ha en stor jävla skog bakom. Där vi alltid så här har byggt kojor, lekt krig, lekt Capture the Flag. Alltså vi har spenderat väldigt mycket tid i den skogen. Och går liksom längs med hela skolan. En stor skog. Och jag vet inte varför jag satte mig här egentligen, men det kändes lite som att det passar dagens samtalsämne vi ska ha idag. Jag tänkte nämligen att vi skulle lära känna varandra lite grann idag. Eller ni skulle lära känna mig. Och jag tänkte berätta min story om hur jag började med vanlife och var allting startade någonstans. Så vi får lite sådana här videos med så att det inte bara är bygg hela tiden. Så att ni lär känna mig, ni fattar var jag kommer ifrån, hur jag fick den här tanken och var allting startade liksom. Så jag har tagit med mig lite Donken. Jag har lite nuggets. Det är det jag har kvar. Jag kunde inte hålla mig på vägen hit till bilen. Så jag har lite nuggets och någon dipp kvar. Så det blir en mukbang / storytime / get to know me. Eller vad man säger. Så hjärtligt välkomna allihopa. Och som vanligt, om ni inte har gjort det ännu, prenumerera gärna på den här kanalen så att ni inte missar den här resan nu. Och tycker ni om den här videon så ge den en like och skriv någon fin kommentar. Skriv kanske någonting om vad ni vill veta till nästa gång. Någon framtida Q&A eller någonting. Eller lite feedback till mig. Så jag skulle uppskatta det jättemycket. Så nu kör vi igång. Så mitt namn är då Victor Jerry Alexander Lilja. Jag är 25 år gammal, precis fyllt. Vilket betyder att jag är född 1999 i Karlskrona. Men jag bor här i Karlshamn. Som är då 45 minuter från Karlskrona. Här har jag bott i princip hela mitt liv. Från det att jag var, vad blir det? Från det att jag var nyfödd till 15. Så när jag var 15 då flyttade jag till Karlskrona. För jag gick hockeygymnasiet där borta. Och det var det enda stället som fanns just då som man kunde ha hockeyprofil liksom. Så då flyttade jag dit. Gick 2 år där samtidigt som jag spelade hockey. Och sista året på gymnasiet så flyttade jag upp till Borås. Och körde sista året på gymnasiet där. Och ja, bodde lite collegeaktigt där med typ 15 från laget i samma byggnad. Flyttade hem till Karlshamn igen för jag signade ett A-lagskontrakt här. Och under denna tiden så började liksom gro någonting i mig. Att jag kände att hockeyn började liksom, som jag sa i Q&A innan, att det började liksom inte bli så kul längre. Det tror jag var att bli mer prestation än roligt och en hobby liksom. Och under denna tiden så åkte vi ungefär 2 till 3 gånger om året utomlands till Gran Canaria med familjen då. Och där fick jag i kontakt med surf för första gången. Och så jag och syrran, vi tog en sån här, vad heter det? En surfskolelektion. Typ jag tror vi tog en vecka eller typ 3 dagar. Och så, jag fastnade rätt mycket mer för det än vad syrran gjorde. Och då började hela det här med att jag vill bo utomlands. Jag gillar den här stilen, jag gillar hela kulturen med surfen, med spanjorerna, med semesterviben liksom. Och jag gick så typ 2 till 3 gånger om året och kände väl att jag ville syssla med surf så pass mycket så att jag köpte en egen bräda och började nöta lite grann då när vi var utomlands. Och tog också med detta hem till Sverige för då fick jag nys om att det finns surf i Sverige. Men surfen i Sverige är rätt så komplicerad för det blir ju liksom, det är bara vågor i Sverige om det blåser. Vilket betyder att det oftast är det på vintern eller våren. Höst, vinter, vår och inte så mycket på sommaren. Och då blir det rätt så knepigt liksom, du ska ha en tjock våtdräkt, du ska ha vantar, du ska ha luva, du ska ha boots och allt sånt här. Och det blir inte liksom, det är inte riktigt samma känsla som att bara ta på sig på badbyxor och glida ner med brädan under armen. Och med tanke på att hockeyn liksom började
började svalna intresset där så började jag drömma mig iväg om att bo utomlands och faktiskt ta det steget. Det blev på den nivån att jag ville verkligen från Sverige för jag trivdes inte här. Och så som jag sa i Q&A-videon, jag fick typ panikångestattack på grund av hockeyn. Valde att lägga av. Hade väl inte riktigt någonting som jag kände att jag ska inte säga att jag inte hade någonting att leva för. Men jag kände väl att jag hade väl ingenting jag tyckte var roligt liksom. Ingenting jag brann för. Och surfen var ju så pass långt bort. Men jag började ju lite grann då med att surfa i Sverige. Jag hade mig en V40 med takräcke på taket. Så jag hade min surfbräda där, gled ner till Österlen, Varberg, Öland med den. Men till slut så var det så att min pappa i många år har han haft en Volkswagen California. En sån här, ja men det ser ut som en minibuss California. Det ser ut som en Volkswagen minibuss. Men så är det lite inredning som han har haft i och med att han har jobbat uppe i Växjö. Så har han liksom pendlat dit. Ibland så har han jobbat sent och har han sovit över i den. Och då började han snacka lite grann om det här med att ja, men du ska ha en buss liksom. Det är klart du ska ha det. Och då tänkte jag väl inte så mycket på det. Jag tyckte nästan det var lite töntigt på något sätt. Och så, jag vet inte, det tog det lite tid. Jag kände väl att de här tripparna med V40 var lite långa. För det blev ju bara över dagen liksom. Så jag kollade lite på Blocket. Jag kollade runt i nog 6-7 månader innan jag slog till på min första van då. Och det var en Volkswagen T3. Bodie heter den. Som också var, husbilsinredd. Det var kök, det var säng, det var vask. Det var allting man behöver liksom. Med kyl och allt sånt här. Piffade upp den lite grann. Satte dit solceller. Satte in en kyl då. Och lite sådana grejer. Sen så blev det att jag drog lite surftrips med den. Drog till Varberg. Jag drog till Öland och Österlen och så här mycket mer. Man kunde sova över då. Så då kunde jag ju få en 2 eller 3 dagars surf på helgerna liksom. Så varje gång helgen började närma sig på jobbet så kollade jag på Surfline. Den här surfappen då där man ser prognosen. Är det någon surf nu liksom? Och så var det där så drog jag iväg på fredagen. Ibland kompade jag ut för att jag skulle kunna dra tidigare och surfa på fredagskvällen med. Under denna tiden så var det liksom ingen tanke alls på att sticka utomlands med den. Man kallas ju för weekend warrior om man bara har en van och kör ut på helgerna och campar. Och det var jag just då. Och detta var, när kunde detta vara? Det var nog 2019 eller 2020 typ. Så vanlife var ju inte ens en grej då. Det var ju inte stort, det var ju varken ens på tal liksom. Jag använde den så i typ 1-2 år. Hade en dåvarande flickvän då som jag bodde tillsammans med. Ja, sambo blev det då. Hade en dåvarande sambo som jag bodde tillsammans med. Och hon tyckte väl inte om det livet lika mycket som jag. Så under samma tid där så skulle hon börja plugga och jag ville göra mitt. Så då bestämde vi oss för att gå isär på good terms liksom. Och då kände väl jag lite att nu har jag ju fritt fram och gör precis vad jag vill. Så jag kände väl att nej, jag har ingenting kvar nu. Nu har jag ingen flickvän, jag har ingen hockey. Och det som lockar just nu är surfen. Var finns den någonstans? Jo, utomlands. Den här dagliga surfen. Surfa flera gånger om dagen. Surfa innan jobbet, surfa efter jobbet. Och verkligen liksom... Jag började verkligen tänka på att nu kan jag dra om jag vill. Jag snackade med en gammal klasskompis i Karlskrona som var sugen på att dra över till Hawaii med mig. För han var jätteintresserad av fiske och jag var intresserad av surfing. Så då hade det passat bra liksom, för det båda är väldigt stort där borta. Men så blev inte det riktigt av. Och då bestämde jag, men då sticker jag fan själv. Så jag planerade då och att ta tjänstledigt från jobbet och sticka ner och bo nere på Gran Canaria på heltid då. Så jag sålde allting jag ägde. Så upp lägenheten som vi bodde i. Alltså jag sålde möbler, jag sålde kläder, jag sålde porslin, alltså allting. Min speldator, jag sålde min tv, allting för att jag skulle kunna sticka iväg. Och tänkte också sälja Bodie då, alltså folkabussen. Men jag kollade runt lägenheter, jag kollade vill jag bo i Las Palmas i storstan, vill jag bo i en liten by. Är det ens Gran Canaria så är det Portugal eller Spanien. Just då kände jag väl att nej, men Gran Canaria är bäst.
Jag känner till det väl, jag vet vad bryten är. Vi känner lite folk där nere som man hade kunnat snacka med om man behövde hjälp med någonting och så här. Och sen så, bara från ingenstans, så var det faktiskt min mamma som sa att men du har ju en buss, ska du inte köra ner med bussen? Och då kläcktes idén. Hon avskyr detta än idag att hon har sagt det. Men det var faktiskt hon. Jag vet att mamma, om du tittar på detta nu så kommer du vara sur för att jag delar med mig av detta. Men det var ditt fel. Och din förtjänst ska jag säga, inte ditt fel. Det är din förtjänst att jag kan leva så här och har vågat att leva så här. Den idén hade jag nog inte tagit av mig själv. Men då så blev det så att ja, det ska jag jävla göra. Så jag la alla mina pengar på att rusta upp Bodhi. Under samma tid så small motorn. Så jag var tvungen att byta motorn. Vilket också var en jävla process. Att byta den, hitta någon som vill byta den på en sån gammal. Och liksom, kommer jag hinna iväg? Jag jobbade sjukt mycket övertid. Ja, både som massör och som elektriker. Jag käkade inte ute eller någonting på typ 8 månader. Och sen så får vi också tänka på att under denna tiden så kom corona. Vilket också satte stopp för hela grejen. När första tanken slog mig att sticka. Jag hade denna tanken redan vid 2019. Men jag kom inte iväg förrän 2022. Så jag hann spara liksom i 3 år. Och planera och allting sånt här och förbereda mig. Rent ofrivilligt, men det blev så i alla fall. Nej, men så det blev så. Jag tog tjänstledigt från jobbet. Jag jobbade så hårt jag kunde. Sparade så mycket jag kunde. Sålde så mycket jag kunde. Och började planera. Samtidigt så gick jag då med i en vanlife-grupp som är en Facebook-grupp där typ alla Sveriges vanlifers finns. Och började leta upp lite, men finns det folk som ska göra samma sak? Och så hittade jag inte det riktigt. Så då blev det liksom så här, nu ska man sticka utomlands, ut i Europa med en bil som är gammal. Jag har aldrig gjort detta innan. Det är ingen av mina föräldrar som gjort det. Min farmor och farfar har gjort det. Men det var på 70-talet. Farfar tyckte inte om det. Och farmor var död vid den här tiden. Så jag kunde inte fråga henne. Men det var ändå så här, morfar hade varit iväg lite med husbilen med hans sambo. Så jag frågade han lite grann om hur det funkade i Tyskland och lite så här. Men det var ändå den här känslan av att fan, detta är läskigt. Jag är väldigt utsatt när man är där ute liksom. Och helt själv. Sova i en bil. Alltså jag har ju sovit i en bil i Sverige, men aldrig utomlands. Så det var mycket så här från folk som sa att du kommer inte komma över Öresundsbron. Bussen kommer gå sönder. Du kommer hata det efter en månad och flyga hem. Pengarna kommer ta slut. Du kommer ringa pappa och mamma, bla bla bla. Så man var ju rätt så udda liksom under denna tiden. Att man hade en sån dröm. Och att man på riktigt skulle göra det. Så det var mycket liksom motgångar utifrån. Men jag var ändå alltid säker på att jag ska göra det och jag kommer klara det. Jag vet inte varför. Jag tror det var liksom för att jag hade inte riktigt någonting att förlora. Det var det jag ville göra och är jag hemma så mår jag inte bra. Så jag bara satsade, slog till och började köra iväg. När jag sen kom över Öresundsbron in i Tyskland. Nej, jag tog färjan gjorde jag. Jag tog färjan från Trelleborg till Tyskland. Och tog första natten utomlands i Tyskland. Och kom jag ihåg, ställde mig liksom på en vanlig parkering. Så var det ett ungdomsgäng utanför bussen. Som bara stod och snackade, stod och hängde vid sin bil liksom. Precis som jag med har gjort när jag var yngre. Och då kände man så här, fan det här. De står säkert bara och har det jävligt gött och bara snacka. Men i och med att jag inte förstår språket så blir man så här osäker. Och det tänker jag fortfarande tillbaka på. Att då var man så jävla skraj första natten. För att det var så nytt. Medan nu jag kan sova på en jävla grusparkering i Belgien mitt i stan utan att bry mig liksom. För att man blir så van vid det. Så jag drog ner till Biarritz i södra Frankrike. Och där var liksom första gången man bara, fan jag är utomlands. När man kommer till vattnet, jag fick köra min första surf. Köpte en ny surfbräda. Och bara hade det gått där och liksom. Det blev den första stan man var i som man kände att det här är verkligen livet. Och det blev snabbt min favoritstad i hela Europa. Drog ner lite till Bilbao i Spanien. Lärde känna en tysk kille och hans flickvän som var från Nederländerna. Umgicks med dem där som sen sommaren efter kom hem hit till Sverige och var på Öland Roots, en reggae-festival på Öland. Så väldigt goda vänner med dem. Drog ner till Kanarieöarna och bara började hänga där liksom. Och här någonstans så kände man liksom, vad fan sysslar jag med? Alltså,
Jag har kört bil så här långt. Jag är på en ö mitt ute i Atlanten. Jag har ett jobb hemma som jag typ har glömt bort. Jag ska inte säga att jag har glömt bort familjen och vänner, men man var så himla i nuet för att du gjorde exakt det du älskade och det du ville göra, så att man tänkte inte på något annat. Lite typ känslan som att ha sommarlov. Ni vet, man gjorde exakt vad man ville. Då tänkte man inte på att skolan existerade. Och jag vet, när man kom typ in i ett drömmode, en trans på något annat sätt liksom, att man, så som man nog egentligen ska leva. Att man ska göra exakt det man tycker är roligast. Och uppenbarligen så funkar det ju. Men det var ju det som var det konstiga, för jag visste ju liksom inte om, kommer detta funka? Kommer jag behöva åka hem? Men nej, det behövde jag inte. Det var också rätt svårt att veta vad kostar allting. Kommer mina pengar räcka? Eller kommer jag behöva stanna och jobba någonstans? Och det var lite samtidigt där som man bara, fan, det går inte åt några pengar alls. Jag hade kunnat stanna längre om jag hade velat. För som jag sagt innan, när jag är iväg och reser så har jag ungefär 6-7 tusen i månaden som är mina utgifter. Allt som allt, med försäkring, med diesel, med mat, allting sånt i månaden. Jag vet 6-7 tusen spänn. Det är inte ens vad en hyra kostar hemma i Sverige. Och så kan jag resa runt i hela Europa. Vilket är helt sinnessjukt och jag fattar inte varför inte fler gör det. Testa. Så det är det första tipset som jag säger till folk. Varför gillar du vanlife? Ja, det är för att det är så jävla billigt sätt att resa. Det är liksom, ska du åka någonstans, ska du flyga någonstans, visst, du kommer dit jävligt fort, men sen får du pröjsa jävligt mycket pengar. Och sen så är du på samma ställe. Visst, du kan ta en dagsutflykt någonstans, men det är inte samma sak. Du lär liksom inte känna stället på samma sätt som man gör om man lever vanlife. Visst, nu kan jag ju inte yttra mig om backpacking, men jag kan tänka mig att det är ungefär samma sak som vanlife. Att du kommer lite närmare kulturen, närmare folket liksom. En polare som heter Erik, han säger det att han stannar oftast hellre på ett ställe lite längre och är där helst någon månad eller flera liksom. För då känns det mer som att du bor på stället än att du semestrar. Och jag gillar verkligen den idén att så vill jag med leva vanlife, att du stannar på ett ställe, du lär känna folk, du ser folk på gatan som helt plötsligt börjar känna igen och lär känna, än att du bara kommer dit och turista. Och det är lite det spanjorerna är emot just nu, att folk kommer dit och bara festar, köper upp ställena för att ha sommarboenden och man inte riktigt bryr sig om omgivningen liksom. Och man märker verkligen skillnad där på när man till exempel pratar spanska och är i Spanien. Du blir mer välkommen, säger man så. Man känner sig mer välkommen just för att de märker att man bryr sig om stället lite mer. Men i alla fall, då drog jag iväg, och när jag var iväg så kände jag verkligen att jag vill verkligen leva så här. Jag får surfa varje dag, jag får umgås med vänner som känner likadant som jag, som har tagit samma steg. För det var ju under denna tiden som jag lärde känna Andreas och Evelina. Och genom den här Facebookgruppen då. Och det blev liksom så här, man satt och tänkte, går det verkligen inte att leva så här? Alltså hela tiden. Många sa ju liksom att men snart får du komma hem till verkligheten. Snart så börjar riktiga livet, det blir annorlunda sen. Men alltså det blir typ inte det. Jag kan inte förklara det. Men har du den känslan i dig att du vill verkligen göra detta, kör på det. Alltså det kommer ju funka. Det kommer inte funka om du tvekar, absolut inte. Men då var det så här, jag satt och planerade hur ska jag göra för att kunna leva så här hela tiden. Och då började jag ju spåna lite grann på, men jag skulle vilja ha en ny van, jag skulle vilja ha lite mer heltidsboende. Men så är ju den kritiska frågan är ju alltid pengar. Hur ska jag få in pengar? Hur ska jag kunna få in pengar på distans? För att jag vill ju gärna flytta runt. Och hur mycket pengar behöver jag få in? Så jag kom hem, mitt jobb godkände en tjänstledighet till. Jag vågade ta en tjänstledighet som var 2 månader längre. Så då tog jag 8 månader istället för 6 månader som det var första gången. Och samma där, jag sparade ihop, visste vad jag hade framför mig på ett helt annat sätt. Samtidigt här så började jag liksom känna att jag inte är lika taggad som första gången på att sticka iväg. Men det var ändå det här, jag vet att jag mycket hellre vill vara där än hemma liksom. Så jag började spara ihop och så stack jag iväg igen. Och den gången så blev det liksom att det är verkligen så här jag vill bo. Verkligen så här jag vill leva. Lärde känna ännu mer folk. Då lärde jag känna Julia och Jonas och Erik och Tobbe och Julia och
och hela det gänget liksom. Och då kände man verkligen, nu har man ju många vänner som gör detta. Jag trivs bäst så här. Och nu ska jag köra all in på att göra detta. Och då började jag med TikTok och YouTube. Just för att jag fick en idé om gaming van. Jag ville kombinera surf, resa och gaming. Vilket är mina typ största intressen som jag har. Och började jobba åt det. Skissa lite på vilken buss jag ville ha. Evelina hjälpte mig att skissa en layout på hur den skulle byggas. Och jag bara körde all in. Och det är det här som är så konstigt. När man umgås med folk som tycker likadant. Du blir så jävla säker på att du kan klara saker. Jämfört med om du hänger med folk som är så tveksamma och missnöjda med sitt egna liv. Att vad man än säger så är det bara, kör. Klart som fan du ska göra det. Eller liksom, fan vi fattar den känslan. På samma sätt så har jag sagt att nu när jag är hemma så känner jag inte på samma sätt att jag känner mig mer ensam hemma än vad jag gör när jag är iväg. Och det är också en sån sak som folk frågar, är det inte ensamt att leva vanlife? Men det är liksom inte det. För du har så många som gör det just nu. Första året var det inte alls många. Då träffade vi kanske 2 par som var iväg och lärde känna. Medan detta året har jag lärt känna liksom säkert 20 nya personer. Och väldigt nära dem än idag liksom. Men det gör så jävla mycket att umgås med folk som vill samma sak eller åtminstone stötta dig i det. Och en sån sak var med det här med gamingvanen och TikTok. Att det är klart som fan du ska göra det. Det kommer bli populärt och dels att det var en kul grej men också att det skulle bli populärt. Och förhoppningsvis att det ska leda till ett jobb. Att jag kan försörja mig på det sättet och kanske inte behöva åka hem. Utan kunna resa hela tiden. Då hoppar vi till där vi är idag. Vi hoppar till 2024 där jag sitter och just nu så sitter jag och väntar på att jag ska gå ner till Östersjöfestivalen som är här i Karlshamn. Det är varje år så är det en festival här i Karlshamn där det är musik och det är mat och det är dryck och det är riktig fiesta liksom. Så jag har lite vänner som kommer ner. Idag kommer Erik och Evelina ner och vi ska ut och vara lite stökiga ikväll tänkte vi. Och Nej men så då hoppar vi till där jag är idag. 2024. Det är juli. Halvvägs in snart i augusti. Och jag håller på att bygga min drömvärn. Jag har siktet på att sticka igen. Jag känner att denna gången så... Det kommer nog hända mycket detta året, tror jag. Både med mig själv men också med allt runt omkring. Jag känner att jag är så mycket mer stabil i mig själv på något sätt. Och jag vet exakt vad jag vill ha. Och det är ingenting som kommer stoppa mig nu. Förr så var det rätt mycket tvivel på det mesta inom mig liksom. Men nu så är det bara, nej, men jag vet att om jag ställer in siktet på någonting så kommer jag ju lyckas med det. Och lite där är jag just nu. Så varför vanlife? Det är väldigt, väldigt billigt sätt att resa. Om du vill se många ställen. Men det är inte billigt att resa med vanlife om du inte är iväg många månader. Så kan man väl säga. Och jag skulle rekommendera i så fall att man är iväg 6, 7, 8 månader. Tycker jag är det bästa. Att man sticker i september, oktober och kommer hem i april, maj någon gång. Just för om man bara vill skippa vinter liksom. Det är ett billigt sätt att leva på. Du får se väldigt mycket för de billiga pengarna. Du lär känna dig själv på ett annat sätt. För du får ta ansvar på ett helt annat sätt. Du är väldigt utanför din comfort zone med att bo på många olika ställen där det finns ibland lite skumt folk runt omkring. Du kan få inbrott i vanen som jag har haft. Du kan få din van stulen som flera andra av mina vänner har fått. Men det är värt det. Det är 100% värt det. Vad ska man mer säga? Varför började jag med vanlife? Jag ville resa. Jag ville resa billigt. Resa länge. Ha med mig mitt hem. Träffa vänner som är likasinnade. Och det jävla har jag gjort. Och jag är så jävla lycklig och tacksam för det. Och alla som kollar här nu som jag har träffat genom dessa åren är jag så himla tacksam för att ni finns. Och att ni alltid har stöttat mig. Och fortfarande gör till det här liksom. Jag vet inte vad jag mer ska säga. Det är i alla fall storyn om hur jag började med vanlife. Och det är från 2019 fram tills idag. Så det är 5 år sedan, nästan så exakt. Och snart så ska jag in på min 3:e säsong nere i Europa. Och har ni några frågor nu om vanlife eller om resa eller om mig eller någonting så skriv en kommentar eller skriv till mig på DM på Instagram. För jag vill jättegärna lära känna er också. Och så är jag jättetacksam om ni följer med på den här resan nu till Sveriges första gamingvan. En gamingstudio på jul. Jag ska surfa på dagarna och streama gaming på kvällarna.
Så vill ni följa med på den resan så prenumerera på den här kanalen, ge mig en like på denna videon och skriv någon fin kommentar så hörs vi i nästa video hörni. Ha det bäst med er. Tack så jättemycket för att ni tittar. Puss på er.